tur. Han var en skicklig tambur. Man gjorde succé, han gjorde var alltid stor. När han snurrade och svängde sin kuk, det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. När den nedersta ryggsäcken sjung, sjung, sjung. Kungen är sjung, sjung, sjung. En dag gick Teobald ut en stund för att lufta sin dröm i lugn i Lund. Han mötte en söt liten dam med en hund som fick se honom spränga sin kuk. Det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. När den nedersta ryggsäcken sjung, sjung, sjung. Kungen är sjung, sjung, sjung. Och Teobald provade trick han lärt. Han släppte sin lämne kraftigt snäppt i huvudet på hunden som avlöt tvärt. Men så snurrade och svängde sin kuk. Det var en stor kuk. En lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var 3-4 fot. Men medelst och ryggsäck i pung, pung, pung. Kungen är pung, pung, pung. Men damen hon blev helt bestört. Hon svor och skrek något oerhört. Så det var ingen lyckad flört. Och snurra och svänga sin kuk. Fast det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var 3-4 fot. Men medelst och ryggsäck i pung, pung, pung. Kungen är pung, pung, pung. Till följd av damens arga gräll. Han alltus redan samma kväll. Och sattes i en ensam cell. Att snurra och svänga sin kuk. Det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var 3-4 fot. Men medelst och ryggsäck i pung, pung, pung. Kungen är pung, pung, pung. När målet kommer rätten också åklagaren, det får bli stopp. Man får ej vifta med sin snopp och snurra och svänga sin kuk. Fast det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var 3-4 fot. När den medelst och ryggsäck i pung, pung, pung. Kungen är pung, pung, pung. När domaren han var tolerant. Han sa, själv gör jag likadant. Jag tycker det är intressant att snurra och svänga min kuk. Och jag har en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot är 3-4 fot. Men medelst och ryggsäck i pung, pung, pung. Kungen är pung, pung, pung. Så Teobald han släpptes fri. Och liksom domar tycker vi att tjejer det ska skita i. Om man snurrar och svänger sin kuk. Vi har en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot är 3-4 fot. Men medelst och ryggsäck i pung, pung, pung. Kungen är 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 pung. Kungen är pung.